Jag undrar, vad tog du med dig kring resiliens och hållbarhet inom de sektorer som diskuterades? Ja, vi pratade ju främst då om hygienartiklar, medicinsk utrustning eller medicinska skydd för människor att använda och om mat. För det var områden som vi tycker är särskilt viktiga att fundera över så här som påverkade av coronakrisen. Och det jag tar med mig utifrån vad vi hörde föredragarna prata om är att vi har en sårbarhet i och med de här internationella handelskedjorna som gör oss beroende av vad som sker i andra länder. Och som det var nu under coronakrisen när gränsen stängdes och människor inte kom fram, då fick vi lite bekymmer. Men jag tar också med mig att vi tycks ha varit väldigt uppfinningsrika. Vi tycks ha tagit det här på allvar och suddat ut tidigare så att säga, organisatoriska gränser och hjälps åt. Så att vi hörde ju exempel på hur man inom tillverkningen av papper och pappersartiklar, hygienartiklar, lyckades snabbt bygga om en maskin till exempel för att tillverka ansiktsmasker då, som kunde användas av människor som jobbade i vård och omsorg. Jätteintressant hur man faktiskt fick till det på så kort tid trots att långtradarna med råmaterialet inte kom fram. Så det var det ena, och det andra var väl egentligen något överraskande att när det gällde den lokalproducerade maten så fick vi en bild tidigt i våras av att nu var det fara och färde med dem som levererade till restauranger och till gårdsbutiker och sådär när människor slutade gå ut. Men med gott samarbete så lyckades man istället att rikta de här varuflödena till de större livsmedelsgrossisterna som då gjorde vad de kunde för att de här produkterna skulle kunna säljas i butik. Och det tycker jag var jätteintressant att höra hur man lyckades styra om och ändå få människor att kunna köpa de här grejerna. Tycker du att vårt samhälle har visat sig vara starkt inom något försörjningsområde under corona? Ja, det blir väl kanske då, det handlar ju om där vi var särskilt starka tycker jag. Det ligger ju i där vi hjälptes åt och kavlade ut ärmarna och samarbetade. Det var väl en styrka vi visade, så att säga. Och det såg vi ju exempel på här, både inom hygienartiklar och inom mat. Så att det tycker jag väl har verkligen varit en styrka som jag visat. Och har det visat sig några svagheter? Ja, vi pratade under vårt seminarium mycket om just de här internationella handelsförbindelserna som vi gjort oss beroende av i Sverige. Och det var ju någonting som utvecklades på ett oroväckande sätt tidigt i pandemin där. Att länder tenderade att se till sina egna behov först och främst. Så att man kan väl säga solidariteten fick ju stryka lite på foten där i början, men sen tog det sig och man kom tillbaka. Men vi var ju oroliga där för att vi inte skulle kunna få de sjukvårdsprodukter som vi behövde. Och likadant så var vi ju rädda faktiskt för att det skulle gapa tomt i mathyllorna. Och det gjorde det bitvis därför att människor bunkrade mat. Men vi var ju rädda att det inte skulle komma nya leveranser därför att lastbilarna stod ju vid gränsen längre ner i Europa och väntade. Så att ja, det är väl en sårbarhet som vi har. Och svårt att göra någonting av när det blev som det blev. Så att säga, när gränser stängdes och när människor inte längre kunde konsumera vissa produkter. Utifrån ett Västra Götalands perspektiv då, vad ser du? Är det något särskilt som har överraskat vare sig positivt eller negativt under den här perioden? Ja, Västra Götalands regionen, om vi tar som organisation så ansvarar man ju både för sjukvård och för regional utveckling. Och inom sjukvården så får man väl säga att det har ju varit överraskande positivt hur
man har ställt upp, både sjukvårdspersonalen och jobbat hårt, men också samhället runt omkring. Jag minns ju hur vi engagerade, eller vi hade hela tiden ett utbyte med olika industrier och företag som ville hjälpa till. Man ville producera visir som man skulle kunna ha framför ansiktet i vård- och omsorgsverksamheten. Man producerade munskydd som vi var inne på i vårt seminarium. Man körde ju fram mat och dricka och godis till sjukvårdspersonalen. Så att, det var ju väldigt häftigt att se hur vi som jobbar med regional utveckling i Västra Götalandsregionen med våra kontaktnät ut mot näringslivet faktiskt kom väldigt nära sjukvården och kunde hjälpa till där. Sen för länet som helhet, ja, vi brukar säga att vi är som ett Sverige i ett miniatyr så att säga, och det var vi nog också i det här avseendet på många sätt. Men jag återkommer till det här med samverkan, därför att vi tog tidigt tag i en aktörskonstellation som kunde byta bilder med varandra, informera varandra, komma överens om vad var nästa steg, hur skulle man kunna hjälpas åt för att lösa de här utmaningarna tillsammans. Och det är väl någonting som vi är duktiga på i Västra Götaland, att samverka och att inte sätta för mycket prestige i det, utan att se till utmaningarna och problemen och försöka lösa dem.